Nej, det är inte så långt härifrån. Tack, hej. Alltså, jag ville egentligen inte alls prata så nej från början. För att jag gillar inte det här. Men eftersom jag tror så mycket på det här med mineralolja kontra vegetabilisk olja så bestämde jag mig då att prata lite grann. Och det jag vill prata om det är vikten av att köpa riktiga vegetabiliska ekologiska oljor istället för mineralolja som finns i princip i allt som man köper på stan. Och det är bland annat i Lepsyl, i olika typer av hårvårdsprodukter, men även i barnoljor och sånt som man ger till sina små barn som får då konsekvenser i kroppen. Och här finns det en bok som heter Badskumt. En kvinna som har gjort, hon är miljöjournalist och intresserad av miljöfrågor alltså. Och hon har skrivit bland annat om det här att det finns undersökningar som visar hur man får ledbesvär, fibromyalgi och liknande utav mineralolja. Det är en läkare på Karolinska som har gjort undersökningar. Men hon får inte fortsätta att göra forskning för att det är ingen som är direkt intresserad. Och det finns ju också reumatiska sjukdomar som man tror kommer från mineraloljor. Och samtidigt som man har då på reumatologen paraffinbad till reumatiker som enbart är mineralolja. Och här har jag en citron, en leksak, en plastleksak som kommer från råoljeindustrin. Och så sen har jag här en ekologisk citron som har en massa effekter. Bland annat stärker den levern. Utifrån den innehåller någonting som heter limonene som är stärkande för levern. Det finns, den är bra för den mentala skärpan och den kan hjälpa till med att rengöra. Mycket rengöring istället för såna här produkter man köper. Hushållsrengöring alltså. Och så sen är den bra, man kan gnida in eterisk olja då på vårtor, på förhårnare, liktår och hålla på så att få bort dem. Kan man även tillägga tea tree oil, det är också bra. Men ni får jättegärna komma bort till mitt bord. Jag har både den här boken och så har jag en annan bok som heter Skönhet till vilket pris, där det står lite grann mer. Så att, ja, tack.